Hej på vänner, Fredrik här med en ny video. Ja, som ni ser, jag har meckat lite och det är för att visa er ett smart paket som jag vill kalla det för. Det är tre produkter som jag tycker vore ett smart paket att ha i husbilar, husvagnar, båtar, jaktstuga, allt som egentligen har ett 12-voltsystem. Och de här tre produkterna optimerar laddningen från solceller och så vidare. De kommunicerar med varandra och Victron Energy gör det enkelt. Ja, så är det. Jag har meckat lite för att visa er. Är ni intresserade? Häng på, så kör vi. Ja, ni som har följt mig vet ju att jag har en förkärlek till Victron Energy. Och det är enbart för att Victron Energy gör det enkelt att installera och att förstå. Och i den här videon då, som jag sa innan här, så vill jag visa er det här som är ett smart paket. Det är tre produkter som också går att utveckla väldigt enkelt. Det här är kärnan. Vad jag tycker vore det optimala att ha med i husbilen, husvagn, jaktstuga, båt, allt som innehåller 12-voltsystem. Och i den här videon så kommer jag att presentera och visa smartshunten, batteriövervakaren. Och ni som har följt mig vet att jag vill gärna få ut den här informationen i olika videor. Att smartshunten, batteriövervakaren, som är helt outstanding när det gäller när vi ska frikampa. Vi har full koll på vår batterikapacitet, vi kan få larm och så vidare. Och smart solar, MPPT solcellsregulator. Och så har vi tempsensor till batteriet. Den sitter här, som blinkar. Och med det här jag har meckat ihop så vill jag visa er enkelt hur till exempel husbilen fungerar med sina förbrukare. Som ni ser där, jag har kopplat in en lampa. Bredvid där så sitter ett USB-uttag och så vidare. Det visar våra förbrukare i husbilen då. Medan på den sidan så har vi Victrons produkter. Och senare i videon så kommer jag att visa i appen, Victron Connect-appen, hur de här är konfigurerade och vad som visar vad. Ja, så här ser det till exempel ut i en husbil. Vi har solcellspanelen på taket. De är kopplade till en solcellsregulator. Går in på PV, plus och minus där, ifrån solcellspanelen. Photovoltaic system står PV för. Batteri, plus minus. Plusen går till batteriet. Minus går via shunten. Allting ska gå via shunten in på system minus. Det vill säga allting som kommer ifrån husbilen då. Förbrukare, solcellsregulator och sen så har vi to battery minus. Så att allting flödar igenom så att smartshunten fångar upp allting och presenterar då via på appen då. Som jag brukar säga i andra videos, säkra alltid av produkter, förbrukare och så vidare. Har jag även gjort det här. Plus sitter en säkring på. De sakerna. Batteritempsensorn, smartshunten, MPPT, smartsolar, kommunicera med varandra för bästa optimering och effektivisering av laddning samt presentera status till oss via Connect-appen. Smartshunten, ni ser här, det kommer en röd kabel ut där. Den går till plus på Bodes batteriet. Vid installationer så brukar jag, det medföljer alltid två sådana röda. Och man får konfigurera smartshunten då via Connect-appen. Det finns två anslutningar där. En går till servicebatteri, Bodes batteri, så att man får se spänningen på Bodes batteriet. Den andra brukar jag koppla till startbatteriet och konfigurera i Connect-appen att den ska visa starter battery, spänningen på starter battery. Den brukar jag ofta gå in i EBL:en. För att husbila då. För att få aktuell spänning inifrån startbatteriet. Så det medföljer två kablar. En går till Bodes batteriet. En går till EBL eller direkt till startbatteriet. Batteritempsensorn.
Ja, som det låter så mäter den ju temperatur. Men den gör också en annan sak. Den kontrollerar vad den tar emot på bodelsbatteriet. Låt säga att solcellsregulatorn sitter långt ifrån batteriet och regulatorn tror sig skicka 14,2 volt för att ladda batteriet. Batteritempsensorn kontrollerar det och säger nej du, på grund av att det är långt emellan solcellsregulatorn, så har vi lång kabel, då har vi ett spänningsfall. Och han säger att nej du, det är bara 12,5 som kommer fram här. Så att då kommunicerar han det med solcellsregulatorn och han ställer in annat då, så att han tar emot det han ska. Och med den här grunden, smarta paketet, så är det väldigt enkelt att komplettera med produkter. Låt säga att vi vill ha en växelriktare. En växelriktare är alltså en produkt som gör om 12 volt till 230 volt. Så att vi kan ta med hemmets produkter, låt säga eltandborste och så vidare, med stickkontakt. Den är jätteenkelt att komplettera så att vi får upp det på Victron Connect-appen i device-lister och kommunicera med blåtand när vi har redan ett uppsatt smart paket. Det här är ju lokalt. Låt säga blåtanden räcker kanske 20 meter ifrån de här devicerna. Så att vi kan inte vara långt ifrån husbilen för att motta datan då till vår Victron Connect-app för att läsa av. Utan vill vi läsa av på distans så finns det en väldigt fiffig produkt som heter Globalink. Ser ut sådär. Den här skickar datan online via 4G-nätet. Så all data här, om vi vill läsa av det på distans, skickar den via 4G-nätet så att vi kan få upp den på telefonen och läsa av samma data på distans då. Och Globalink 520 har precis uppdaterats och jag gjorde en video angående det. Ni ser den här. Och vill ni veta mer om det så gå gärna in och kolla på den videon. Den har uppdaterats med att det är kommunicering via blåtand. Vi behöver inte ha några kablar. Vi kan alltså direkt skicka från smartkonto batterivåkaren via blåtand till den. Förut så var det en kabel ifrån smartkonten batterivåkaren till Globalinken. Och sen så tog den emot datan och skickade den via 4G-nätet då till vår telefon där vi kunde läsa av. Men nu är det bättre. Blåtand direkt. Ingen kabel. Och vill ni veta mer om Globalinken så gå ut på den här videon som jag har gjort och titta där. Och vill man utöka ännu mera så går det jätteenkelt. Ruvi, vad är det för någonting då? Ja, Ruvi är en puck, den här vita saken här. Det är en puck som gör det möjligt att läsa av temperatur, luftfuktighet och motions, rörelse. Och jag tar upp det i den videon jag visade för Globalinkens uppdatering. Men jag kan ta upp det här med. Det är alltså, via blåtand så kan vi se temperatur, luftfuktighet och rörelse till våran Connect-app då. Och där går det då via blåtand att connecta den. Så att de här puckarna kan man sätta lite överallt. Det finns en IP-klassad som är vattentät. Så vi kan ha den ute. Till exempel att vi kanske vill ha den här pucken i frysen och se kylskåpet. Temperaturen inne, temperaturen ute, luftfuktighet och så vidare. Och så får vi upp det på Connect-appen. Och det är väldigt enkelt nu med blåtand. Ja, tänkte nu gå igenom på appen på telefon då. Hur de här tre devicerna ser ut och vad de presenterar, datan och så vidare. Smart paket som jag tycker, batteritempsensorn, smart skunten och smart solar, solcellsregulator då. Och hur enkelt det är senare att komplettera med till exempel en växelriktare, Globalink för att läsa av datan ifrån jobbet på distans, vad man nu än är, och läsa av varje device på Connect-appen då. Så häng på, så kör vi!
Då har vi in i appen. Så här ser alltså device-listen ut. Ni ser högst upp demo, batterisensorn. Andra, demo smartskynten. Och tredje, demo smart solar. Och det som står under där, det är en konfiguration man lägger upp i appen där man kan se i den här device-listen respektive data under batterisensor och smartskynt och smart solar. Och de här tre produkterna är ju då det som jag kallar för det smarta paketet. Och vi går in i batterisensorn här och han kommunicerar då med appen. Och nu är vi i kontakt med batterisensorn. Batteristatus 12,48 volt, ja, och temperatur på 20 grader. Längst upp till höger där så ser ni en liten puck med tre, ringar runt. Och det är en indikation på att den har ett internt nätverk, kontakt med de andra produkterna som smartskynten och smartsolar. Vi går tillbaka. Ja, vi går in i smartskynten. Och då samma sak här, den kommunicerar med den via blåtand och nu har vi kontakt. Här ser ni då 99% state of charge. Det är ju så att vår lampa här har ju tagit lite kapacitet ifrån bodesbatteriet, servicebatteriet här. Och nedanför output voltage 12,49 volt current. Vi har ju alltså en lampa igång nu som tar minus 0,13 ampere med en effekt på 2 watt. Så minus 2 watt står det där. Längst ner där, time remaining. Det är det här jag menar, att med den här aktuella förbrukningen så kan vi med den kapacitet som batteriet har nu ha lampan igång i 7 dagar och 22 timmar. Den kalkylerar ju då vart efter. Jag tänkte nu via USB-uttaget som ni såg förut på tavlan ladda den här telefonen. Så nu sätter jag i sladden i telefon och ska vi se vad som händer. Ja. Den drar alltså iväg lite här. 0,28 ampere. Och det är väldigt små saker här nu som är en förbrukare. Men ni förstår principen. Och 6 watt, 10 watt, 12 watt. Nu börjar han ladda. Tar en stund innan han liksom kalkylerar. Och med att jag laddar den här telefonen samt att jag har lampan tänd, så med den kapaciteten som är i batteriet nu, med 10 watt som den drar ifrån batteriet med en strömstyrka på 0,8 ampere, så kan jag ha det här igång en dag och 16 timmar. Det här är fantastiskt bra när vi frikampar och har full koll på aktuell förbrukning. Jag dels tycker det är jättebra för att jag kan också felsöka felkällor när jag kan se och tända och släcka och se vart och hur mycket ström eller effekt det drar. Vi går ner till smart solar. Samma sak här. Den får kontakt via blåtand med den nu. Och där har vi kontakt. Längst upp här, samma sak här. Ni ser en indikation på att den också kommunicerar internt med de andra devicerna. Och som sagt, jag har ju inte kopplat in den här smart solar, alltså solcellsregulatorn, till en solcellspanel. Så det är ju som det är. Den visar ju liksom ingenting. Den tar emot det från solcellspanelen i watt där, längst upp. Och den har ju då inget att kunna bearbeta och leverera. Så ni ser solar där. Voltage 0, current 0. Och batteriet då, det är ju den saken som man får till sig med att den har en voltage på 12,3 och en temperatur på 20 grader. Så här ser det ut. Och med en konfiguration i Connect-appen så kan vi, som ni ser, under varje device göra så att vi ser när vi går in i den här listan datan direkt under varje device. Så vi slipper att trycka på varje för att få den datan då. Och längst upp här, precis det jag sa förut, local, det är alltså blåtanden, begränsar ju då till lokalt att vi får kontakt och kan läsa av datan. Som jag sa, jag kanske 20 meter från husbil, husvagn, båt och så vidare kan vi motta datan till vår Connect-app. Det som står bredvid där, VRM, Victron Remote Monitoring, det är ju då
den saken jag sa som Global Linken kan hjälpa oss med. Att skicka datan då så vi kan läsa av på distans. Så att om jag trycker på VRM där, så ja, som det står, device associated with your VRM account can be remotely accessed and configured. Sign in to VRM. Just, det är ju precis det som är att vi behöver skapa ett konto på den här onlineportalen då. Med en device som är Global Link för att ta emot datan ifrån det som är ifrån den här listan då. Som jag sa tidigare också så är det väldigt enkelt att komplettera då med kanske Victron Energys växelriktare, en Phoenix, och få in den enkelt via blåtand då och konfigurera den så att den kommunicerar med Victron Connect-appen. Samma sak med de här puckarna som jag säger, RUVI-puckar, sensorer som mäter luftfuktighet, temperatur och motions. Kan vi lägga upp enkelt på den här listan med att få kontakt via blåtand då. Och vill vi då läsa av på distans så är det ju då VRM via Global Linken. Och det jag vill understryka, det är just enkelheten som Victron Energy har tagit fram. Och jag hänvisar gärna till den videon som jag har för Global Linken. Där det finns många andra funktioner i Global Linken också som kan göra... Ja, det är egentligen fantasin som sätter gränser där. Så där, mina vänner, då var demonstrationen klar. Och jag hoppas jag har kunnat förmedla enkelheten och hur saker och ting fungerar med den här tavlan som jag gjort då, med våra förbrukare, med USB-uttag och lampa, hur vi kan se på appen, speciellt när vi frikampar, ha full koll på time remaining, på vår kapacitet, på batteriet. Så det smarta paketet vill jag jättegärna rekommendera. Smart Shunt, Smart Solar. Smart Solar är ju då solcellsregulatorn som är en MPPT-teknik och är intelligent. Och batteritempsensorn då. De tillsammans kommunicerar med varandra för bästa effektivisering och optimering av laddning till vårt bodelsbatteri då, eller servicebatteri. Husbilsförlagen har samarbete med invertbutiken.se. Jättebra hemsida där för kunskapsläsning. Det står på ren svenska tycker jag. De förklarar väldigt bra hur saker och ting fungerar. Vi har också ingått ett samarbete med offgridlagret.se. Ni får jättegärna gå in där och titta. Jag kommer lägga länkar nedanför den här videon där ni enkelt kan klicka. Det som jag tycker är bra med det här smarta paketet, det är en grund till att senare komplettera med det som man är i behov av. Väldigt enkelt att komplettera då via blåtand. Vill man läsa av på distans sin data? Ja, men Global Linken. Och den är ju uppdaterad då, som jag sa. Enkelt då för Global Linken att kommunicera utan kabeldragningar, utan kommunicera direkt via blåtand BLE, Bluetooth Low Energy. Som sagt, är ni intresserade av att läsa av datan på distans, gå ut på den här videon så kan jag berätta mer om det. Som jag sa, enkelheten att kunna komplettera vart efter, kanske med en växelriktare, en Phoenix ifrån Victron då, som gör om 12 volt till 230 volt. Så om vi är ute och frikampar så kan vi använda vår stickkontakt då, som vi har till hemmet med eltandborstar och så vidare. Hoppas jag kunnat förmedla lite hur det fungerar, och jag rekommenderar starkt det här smarta paketet med 3 produkter från Victron Energy. Ha det gott nu! Ta hand om varandra, kör snyggt som vi brukar säga. Tills nästa gång, hej då!